preparations for the next big expedition to find the lost shipwreck of the legendary Endurance. Saab's Sabretooth autonomous underwater vehicle is tested in detail to ensure it will work in the extreme environments of the seabed of Antarctica. The Sabretooths are being configured with special equipment, and the Saab personnel are being trained for the mission. This will, in many ways, be a very different operation. Det unika med det här projektet är ju att vi ska till Antarktis. Det är liksom det mest svårtillgängliga området som vi känner till här på jordklotet. Det är ett extremt uppdrag i och med att vi ska arbeta på maxdjup hela tiden. Och det är ju 3000 meter för det här systemet. Så att vi kommer att, så att säga, operera det här systemet genom ett hål i isen och dyka ner till 3000 meter sen och göra extremt långa uppdrag på botten under isen. Vi kommer att ha två killar från Saab med. Man utgår från Sydafrika. Och de kommer ligga ute i drygt 40 dagar. Det är en lång resa dit, cirka 12 dagar. Sen kommer de bo på isen i drygt en vecka och sen hem igen. Så lite marginal på det. Det är mycket förberedelser och dels med utrustningen självklart, men även personalen behöver tränas för det här. De har börjat med psykologiska tester så att man är beredd på vad det innebär att vara borta så länge. Även om vi gör mycket annorlunda grejer så är det här extremt. Det är också väldigt extremt när man är där på Antarktis. Det får inte vara några utsläpp eller sånt. Man har speciellt bränsle med sig till generatorer. Allt ska tillbaka så man inte gör några miljöavtryck där. Det kommer att ställas krav på dem på det sättet också. Sen givetvis leva på isen och vad det innebär då. Except it's a very unique mission with high demands of the underwater vehicles which will operate in extreme conditions. Det unika med det här uppdraget är väl själva miljön, att det är Antarktis vi ska köra på. Att sjösättningen kommer ske från via ett hål i isen och att vi ska väldigt djupt. Det här är en autonom farkost som är väldigt uthållig och den klarar av den miljön, den klarar djupet. Vi ska ner åt 3000 meter och förhoppningsvis hitta det här vraket som ligger på botten där. It's a mission which will require a system that the operators can trust to handle one of the planet's most extreme environments. Sabretooth lämpar sig för det här projektet eftersom det är en autonom farkost som även kan köras med fiber. Vilket gör att man kommer kunna köra den här farkosten och om något konstigt händer så har den förmågan att ta sig tillbaka på egen hand. Man måste ha med sig allting man behöver för man reservdelar och det är den personalen vi har som är tvungna att lösa problemen på plats där. Så hela kedjan måste ju funka. Våra grejer måste göra sitt jobb där. Det är mycket på spel. Man kommer bo på isen och förmodligen sjösätta genom isen i en vak. Idag har det gått bra, tycker jag. Det har gått som planerat. De har kört ett uppdrag här, tagit upp den och analyserar data och så vidare. Då. Det är två farkoster som kommer att jobba med det här, så den andra förbereds just nu i bakgrunden här. Ja, det ska ju bli extremt spännande. Det är inte ofta man får ett erbjudande om att åka till Sydpolen. In the next episode, we will hear more about the expedition from the Saab duo who participated. And we go deep under the Antarctic ice to reveal a remarkable finding.